Det är alltså inte någon felskrivning. Det är en vittighet. Jag vet inte om jag syns att det är morsomt, men det vill visa sig vad det betyder. Påbeja. Ni känner, måske de flesta känner denna symbol som är Guds ånd och bevannen. Och det är, jag tror, den heter väl Skeveprincipens impulser också. Den har två namn. Ett namn i Livets bok och ett i den eviga världsbilden. Här ser man alltså vårens värld, alltså jordkloden, här i mitten med det dubbla strejen. Och så ser man en massa andra planeter där det också finns befolkade världarna. Och vi är alltså föremål för kosmiska impulser. Och de kommer alltså från ett center här som strålar ut lys över hela universet. Och alla planeter, alla världar är alltså föremål för dessa kosmiska impulser. Men alla har inte kommit lika så långt i utvecklingen. Och då ser man några planeter här som är förhållsvis primitiva. Och de kryer mycket mer än vad vi kryer på i vår värld. Och så finns det också planeter och världar som har kommit mycket längre fram i utvecklingen än oss. Men man ser alltså jordklotet är alltså formål för tre stora impulser. Nu är ju detta en typisk symbol av Martinus som ändrar sig med tiden. Det är inte någon evig symbol, för det är dynamik. Man ser ju att de här impulser, de beväger sig från lysets kärna. Och så ser man att det blir mörkare och mörkare ju längre bort man kommer. Så man kan inte föreställa sig att det här lyset fortplantar sig ner. Eller så kan man föreställa sig att jorden beväger sig uppåt. Och kommer alltså det är lima är vilket man föreställer sig. Men när Martinus skrev det här, när han tegnade den symbol, så dominerades världen tre stora världens religioner. Som man kallar den gamla världens impuls. Så han betraktade det här tre största missionerande världens religioner som uttryck för den gamla världens impuls. Och så har vi ju kristendomen, kallar vi. Vi kallar också buddhismen och islam. De har ju det fälles att de är missionerande. Alltså man prövar att utbreda de tankar. Han betraktar, själv om det finns många förorenselser kan man säga i de här tre religionerna, mer eller mindre. Kristendomen är ju den kyrkliga kristendom för exempel, det är inte den fullkomna kristendom. Så det är en blandning av hedenskap och humana tankar, kärliga tankar. Men det leder mig för det finns en kärna av humanitet och nästekärlighet. Och den kan vara större eller mindre. Så därför kallar han det att den tillhör allivel, den lyser världsimpuls. Och jag ska förklara det närmare sedan. Och så kommer ju då en ny världsimpuls och den är förhållsvis ny. Den är måske högst 200 år gammal kan man säga. Och den kom ju på allvar i det sista århundradet. Och så har vi en impuls här som är naturfolks religion, animism och alltså mer primitiva föreställningar som vi känner från vikingetiden för exempel. Och också i naturfolk och det här öje för öje, tand för tand, alltså det är krigiska föreställningar. Men man kan tänka sig att den är ved och försvinner mer och mer. Så jag vet inte hur lång tid det vill vara att den kommer väck. Alltså det här. Men det betyder ju inte att det också finns krigiska föreställningar i den här gamla världsimpuls. Så det är principet där med det hela.
Men så skriver Martinus, och jag prövar att läsa här för det är viktigt. Men detta verk är blivit till har vi således sett en förtidig världens ideologi eller kosmisk världensimpuls odlösa en sista stor kraftansträngelse för att erobra världen. Är det icke här synligt att den världensimpuls vid dödskrampen vid form av det stora världensdrama för nyligen har sett passera Europa och som ännu medan dessa linjer skrives raser hän över Asien och Stilla havet. Icke mer kan göra sig överpå eller övervinna den samlade jordmänsklighet. Ja, han talar ju här om det är en annan världskrig. Så det var ju i förbindelse med det som han skrev denna text. Men han talar alltså att det är en kosmisk världsimpuls. Och det var någon som läste det som spurte mig, betyder det så att det var det sista världskriget, att det inte kommer något mer? Men det är inte sådant det ska uppfattas. Jag uppfattade det mer sådant att det här krigiska tendenser har inte någon mer framgång på jorden. Alltså den tiden är förbi. Det vill aldrig någonsin ha någon framgång mer att leva krig i. Själv om det tillädes i en tidsperiod ännu, så vill man se att ingen, icke någon som helst levande väsen kan vinna på att leva krig. Nästa citat är här, också Livets Buffé. Mänskligheten ska icke mer föras nedåt emot mörkret och behöver därför icke mer mörkrets förare. Det behövs icke någon mörker världsskildrelse. Och det hade icke behövts, alltså för exempel Hitler var icke någon världsskildrelse. Han kom icke med något nytt. Så. Nej. Och heller icke någon av de andra där diktatorer. I alla dessa kamouflerade former för överträdelse av nästekärlighetsloven ser vi ändå den gamla världsimpuls hedenske och nedan i mörkret förande krafter. Dessa krafter är ju det enaste där håller människorna tillbaka för det kommande himmelrikets rike. Det är dessa krafters verkningar där efterhånden har förenat både den rena buddhismen, kristendom och islam. Tväret dessa stora världsreligioners styrkor och tillhängare ord i mångfaldiga mer eller mindre orena trossamfund, sekter och politiska partier. Det som jag synes är intressant är att någon gång kallar han den gamla världsimpuls för en lys världsimpuls. En lys världsimpuls. Och här verkar det som att han beskriver att den gamla världsimpuls är ställverk en mörk världsimpuls. Hur ska det förstås? Jag tänker mig att det är liksom en kärne mitt i den mörka gamla världsimpuls är lys. Och den kärnan finns alltså i så motto att det finns en viss form för kärlighet i alla de här tre religionerna uppblandet med mörka tankar. Det är liksom en trojansk häst. Vi känner den historien med den trojanska hästen. Som, genom det här mörka världsimpuls så implanteras allihopväl kärlighetstankar. Och det blir liksom det som Martinus skriver om katolicismen. Det är den hårde hord vad det ska tränga igenom i en mörk värld. Det gamla mörkets världsimpuls som nu är döende. Och i samma grad som denna impuls är döende vill den lysa nästekärlighetens världsimpuls ju ohindrat befordrat den totala utvecklingen är kommunismens och demokratins renkultur. Så den gamla världsimpuls är mörk, men det lyser kärlighetsbordskapet är inkapslat längst inne i denna impuls som en trojansk häst. Så det nya är alltså att den gamla världsimpuls
är också mörk. Till forskel för den nya världsimpuls som också är mörk till begynner med men som domineras av lyset. Och här ser vi så att vår planet har lige passerat mörkers kulmination. Spörsmålet är om det hänsyftar till jordkloden som levande väsen. Om det är mänskligheten eller om det är flertalet av människor. Det framgår inte riktigt, men jag kan tänka mig att det är jordklotsväsen som är på väg mot lyset. Och det är klart att verkningarna kommer ju be efter. Så det är ju det där med djävulbevisstheten, alltså att det mörka tankeklimat kombinerat med intelligensen, det mångfoldiga, det här mörka tankar. Så själv om vi, alltså det här lyset, det begynner ju också parallellt med att mörket försvinner. Så vi har bägge sidor samtidigt, alltså det lyser och det mörka. Om man ser här jordklodens ordstrålning som Martinus föreställer sig vid den tidpunkt då han levde den tajning. Och så menar han att det lyser partiet här, det vill efter honom täcka hela auran här. Ja, hela jordklotsväsens aura. Men vi har lige passerat mörkets kombination och därför var det styrktiden nog. Men det är därför vi upplever en form för apokalyps eller domedag. Därvid kom den övertro och avspåring av kristendomen in i världen att alla andra väsen kunde frälses vid nåd och syndförlädelse. Alltså då var det så kom ju nästekärlighetsbudskapet i bakgrunden. Man kunde alltså komma orden om de goda gärningar, kommer orden om att förbereda sig i särlig grad att beda om syndernas förlädelse i Jesu namn. Så det var ju på den måten så blev det drejet på det kristna budskapet. Det är nämligen nödvändigt för ett värt individ att vill tillägna sig den fulla gudomliga eller kosmiska bevissel. Det är i verkligheten är detsamma som det där i Bibeln är uttryckt som den helige ånd. Att det renser sig ord eller frigör sig för all övertro. Så kristendom ska komma i sin rena form. Alltså den kristna världsepok har vi inte upplevt ännu. Det är den som är framtiden. Men den kyrkliga kristendomen var inte ren. Den var uppblandad och det var missförståelse. Upplevelsen av lidelse, alltså det här står på svensk, upplevelsen av lidelse bidrar till att få väck all övertro. Man får nämligen inte några speciella fördelar eller privilegier av godomen, kun för det att man tror på den här riktiga målen. Och så det är många människor, när man har upplevt tillsammans med lidelse, så fjärnar man sig från godomen, för det kan inte vara någon god till när man får uppleva så många lidelser. Du ser, det här stora världskriget och så vidare, så blir många ateister och vill inte längre, alltså de kan inte tro på en god som tillät allt det mörker och det under, för man förstår inte meningen med det hela. Och det var också meningen att människor så att säga ville nollstilles, alltså reset på engelska. Alltså man ska komma till en punkt var man får väcka alla de här gamla föreställningarna så man kan öppna sig för helt nya tankar. Så man kan ju synas det att varför ska människor bli ateister och materialister? Men det är nödvändigt för det man ska göra, det är erfaringar. Och man ska också få väck alla de tidigare moraliska hämningar på det att man ska
kunne gjøre alt mulig, alle mulige feiltrin for å oppleve lidelseserfaringer. Så når humanitet og evnen til logisk tenkning utvikles, så vokser man vekk fra gammel overtro. Men det betyr ikke at man umiddelbart arbeider for det gode, at man utvikles moralsk. Det kommer jo efterhånd når man har opplevet lidelseserfaringene. Her har vi sitat igjen fra Livsprofil. Opprinnelig er alle mennesker religiøse. Ja, de kan slett ikke leve uden verden. Nå, det er derfor jeg taler om irreligiositet, vil dette kun betyde en sinstilstand i hvilket väsendet nettopp har tapt all tro. Disse väsen er nærmest at ligne ved en rod. Toppen er skåret er. Roden er det oreligiøse princip der bor i et hvert menneske. Med videnskapelige eller nøkterne kjensgjerninger begynner den at vokse. Så det kan også synes som en motsigelse. Hvorfor skal mennesker bli ateister når de i virkeligheten dypest sett er religiøse? Vi kan bare ikke komme ordene med om. Så roden er alltid religiøs, men toppen er skåret er. Og den vokser opp igjen. Så her har jeg prøvet å stille sammen noen ting som er typisk for de gamle trosreligioner, altså de dogmatiske religioner, ateisme og åndsvidenskap. Og det står på svensk, men jeg skal nok oversette. Vi skal kigge på den toadgangen og se hva som er felles. Om man sammenligner trosreligionerne med åndsvidenskap, så ser vi at det finnes innenfor trosreligionen instinkt, følelse og logisk tenkning. Det finnes også innenfor åndsvidenskap, følelse og logik. Altså, med logik mener jeg sådan logik som man evner å tenke på et visst utviklingstrinn. Så det er ikke alltid forbundet med den høyeste logik. Og da ser vi hva som er typisk for trosreligioner. Instinktet er jo at det er lokale tradisjoner. Altså man skal gjøre alt mulig. Man skaper en fellesskap. Det stimulerer flokkbevisstheten når man gjør noe sammen. Altså man skal gjøre masse ting. Og der har vi ceremonier og ritualer. Og det er forbundet. Det er jo ikke alltid som man interesserer seg for noen form for teologi eller filosofi. Men det viktiga är att göra ting samman. Alltså i kyrkan har ju vi våra ritualer med det där svåra ordet otället, men nazvären. Jag vill inte förstå vad jag säger. Vi har nazvären och vi har ju alltså sakramenter och så vidare. Men i andra religioner så är det mer med offringar. Och i islam, där ska man resa till Mekka och man, det är viktigt att man ber vänt mot Mekka och så vidare. Så det är massa ting man ska göra. Alltså godomen upplevs för länge att man ska göra det ena eller det andra. Det är alltså inte det filosofiska, teologiska. Det är det man gör i fällskap. Så det är flocktendenser och det styrker ju flocken när man gör ting samman. Så det är det är det viktiga. Och det finns offerriter. Det är också föreställningen att om man ger något till godomen så får man något till dig. Alltså om jag dräper ett dyr och offrar till godomen så får ju godomen det dyret som man i för sig själv har skapat. Men det är en gäve till godomen så förväntar jag mig att få en gäve till dig. Det är sådär man tänker. När det gäller födelse så är det brott. Man tänker sig att alla förbrytelser de ska straffas. Man tror på att man kommer i någon sorts helvetes tillstånd om man inte uppför sig pent. Och man syns att
det är riktigt att det är berättigat med krig. Man har rätt att leva krig och man har rätt att erövra andra länders territorier. Och det är intolerans mot de som inte tänker på samma mål som en själv. När det gäller logik så finns ju det baby någon för teologi. Alltså man har ju en förklaring på att Jesus dog på korset och så tog han på sig alla våra synder och så vidare. Och det är ju märkliga förklaringar det hela. Men allihopa så har man prövat att... Och på människor på den tiden, det var inte så intellektuellt utvecklade, så det kunde gott godkänna de här förklaringarna. Men intellektuella människor nog för tiden kan ju inte tro sådant. Men det finns ju människor som inte bor sin intelligens i vissa tillfällen. Och så accepterar man det allihopa. Men när det gäller åndsvidenskap så har ju vi... Man kan ju stärväck synas att det är kört med festivitas. Alltså vi säger att man firar jul eller påsk eller födelsedagar eller man prövar att göra det. Det är ju inte något galt med det, men det är inte någonting som är nödvändigt som man absolut må göra. För ellers blir försynet eller godomen vred. Utan det är ju någonting som man gör frivilligt. Och man har ju inte samma flockvisthet om åndsvidenskapen är utvecklad och man prövar att praktisera den så har ju man en tolerans så man kan inkludera andra människor. När det där är som födelse så är det pacifism. Man går ju inte ut i krig om man verkligen har förstått åndsvidenskapen. Och vegetarianism är ju något som fler och fler människor går in på. Och man syns inte att man ska straffa människor onödvändigtvis. När det där som logik så ska ju det vara krav på humana och logiska förklaringsmodeller. Alltså man kan inte acceptera någonting som är märkligt, som inte håller samman intellektuellt. Om vi då kör, ja, det är bara för att se här att det som är festivitas, alltså att man prövar att göra det lite hyggligt. Men här är det ritualer, alltså det är tvangsmässigt, det ska man göra. För ellers går inte solen upp nästa dag eller vad det nu är. Och man har inte det här med flocktendenser på samma mål, utan man har mer inkluderad inställning. Men om vi nu sammanligner ateismen med den åndsvidenskapen så ser vi att innanför ateismen så har man stärväckt det där med ceremonier. Det finns ju forskliga ordnar, man kan bli medlem av en orden och så är ritualerna, de är bara viktiga. Men det kan också vara det att man syns att det är rart att läsa i oerbläd om kungligheter och kungen och prinsen och dronningen och vad de lever. Och, alltså det är ju någon också att man syns det är därligt med vaktparad. Säger man sånt? Vaktparad. Vaktparad. Ja, det är som svensk. Alltså man syns det är därligt med uniform och ceremonier och den slags. Och där finns ju också flocktendenser bland ateistiska människor. Man tror på auktoriteter. Det kan vara vetenskapliga auktoriteter. Det kan vara den som är doktor eller den som har någon upphöjd position. Eller politiker. Man kan dyrka idoler som man läser om i Orblad och så vidare. För födelsen är det viktigt att vara politiskt korrekt. Man tror på juridik, att de skriver rättfärdighet. Man tror på marknadsekonomi med efterspörsel och tillgång. Och man syns att det är nödvändigt med krig. Vi måste ha militär och så vidare. Så man tror alltså på krig och man har en övertro på vetenskap. Och man sätter inte spörsmålstegn på det som forskarna har funnit ord det.
Alltså, det är inte något galt med det som man forskar om, men deras konklusioner är måske ikke riktigt alltid. Ja. Ingemar, det der med ateisterne, tror mener at krig er godt, er der belæg for det? Ja, men det ser man at vi lever i en sekulariseret del av verden. Og det gäller ju hela alla nordiska länder. Men nu är man ved att satsa en massa pengar på militär och försvar. Och Sverige vill gå in i NATO och så vidare. Alltså man tror ju att det är nödvändigt. Och det är kun det färreste som inte vill göra militärtjänst. Men det finns ju... Så du trækker faktisk en lidestegn mellem at det er sekulariseret samfund og det er et ateistisk samfund? Ja. Helt klart. Ja, jeg mener at vores samfund domineres av ateisme. Altså i hvert fall i Sverige er det så, om man spør mennesker på gaden, så sier det langt de fleste at de kan godt si at de tror på noen høyere makt eller så, men de kallar ju sig inte religiösa. Det gör det inte. Och så har vi, som jag säger, det att man kan gott leva ting lite hyggliga, och men man är inkluderande, tolerant och pacifism, vegetarianism. Så man ser ju här, det är en stor forskel mellan ateismen och om man prövar och manifesterar, realiserar åndsvidenskapen. Men nu kommer det show, nämligen att här ser vi sammanhängen mellan trosreligioner och ateism. Och så ser vi här att trosreligioner, de har de lokala traditioner, ceremonier, ritualer, flocktendenser, offerriter. Och här har vi ceremonier, kungahus, parader, flocktendenser, auktoriteter i idoldyrken. Forskaren är inte så stor. Det är mycket instinkt också bland ateister. Selv om det är på en lite annorlunda måde. Ser vi på födelsen, så tror man att förbrytelser ska straffas. Man tror på helvete. Man tror att det är nödvändigt med krig, och intoleransen finns där för de som tänker annorlunda än flocken. Och vi har här ateisten, man ska vara politiskt korrekt. Man ska ha den samma uppfattelse som samfundet eller som flertalet har bestämt att man ska ha. Så det är ju också en sorts flocktendens. Vi har juridiken, man tror att så blir det rättfärdighet. Och man tror på, man accepterar forskjellen i levestandard, alltså man får ta ojämlikhet, att några är rike och fattiga, och man accepterar att priserna bestäms av efterspörsel och tillgång. Ja. Jag har lige en kommentar, det med trosreligionerne, der står også der, og det med krig, ikke? Ja. Vi sad lige og diskuterede ude ved frokostbordet derude, at det var Sarhold, der nævnte, at de første kristne biskopper, det er 700-800-tallet, eller hvornår det nu var, ja. I den tidlige kristne kirkes historie, de gjorde overhovedet ingen modstand. Altså, trosreligionerne er jo mere i dag blevet af præsterne for svarkrig, men i begyndelsen var de faktisk helt rene. Ja. Har du en kommentar til det? Ja, men vi har jo så korstogen. Ja. Ja, det er senere jo, det er 1200-tallet. Ja, men jeg tror, at langt flertallet var nok ikke modne for pacifisme. Alltså, de första kristna moské, det var en lille grupp, och så moské några förhållsvis humana människor på den tiden. Marcinus siger jo i et foredrag, de första kristna lå sig ved æde af løverne i Colosseum. Ja, ja. Og det, hvis ikke de kristne havde gjort det, var kristendommen slet ikke blevet udbredt. Nej. Ja, det var simpelthen nødvendigt, at nogen offrede sig. Han skriver, at det blev overdrevet, ja. Religiøse, ja, overdrevet, og fik en forceret udvikling på en måde. Han har lige frem nævnt, at de måske, de findes ikke længere på jorden, for de bevæger sig så hurtigt frem i udviklingen, at de måtte inkarnere på nogle. Altså, jeg ved ikke, om det passer, men at de var foran de fleste.
Alltså det var ju meget barsk världen på den tiden. Ja, men hvis man går tilbage i historien, ligesom det der eksempel med de der biskopper, der ikke gjorde modstand. Jeg ser en film om vikingerne, de danske vikinger, der kom til England, de druknede bare alle præsterne og slog dem ihjel. Mm. Og så synes de, det var rigtig godt at erobre kirkerne, fordi de var uforsvarende. De var fulde af sølv. Mm-hmm. Så man kunne bare gå fra kirke til kirke, klodser til klodser og blive rundt. Ja. Der er også et eksempel dernede fra Konstantinopel ved den store kirke. Mm. Den dernede, der steg biskoppen så bare frem i døren, da osmanerne de kom, eller tyrkerne kom. Og så troede han, kunne stoppe dem med kors i hånden, og de hovede bare ud af dem. Altså, de offrede sig. Nej, men det fanns ju många lyse tendenser till begynne, men samtidigt som kirken blir mer och mer auktoriserad och fastställt, så försvant ju allt det där och så kom ju allt möjligt in med avlatsbrev och korruption och kirken som samlade rikedomar och försvarade de rier mot de fattiga. Så att det blev ju fördrejet, alltså det blev ju missbrukt allsammans. Är det inte det samma som kan komma till att ske i alla åndliga bevegelser, inklusive den åndliga bevegelse vi själva är en del av? Ja, möjligtvis ja. Alltså, vi har ju Stedebäck nästan 3000 år. Så det är många ting som kan ske där. Jag tror inte att det kan gå. Alltså självfølgelig kommer det impulser, men det går ikke så hårdt. Altså det er en lang vej tilbage. Lang vej. Ja, så længe man tror på det, at det er helt okay, at det findes rige og fattige mennesker, så har man ikke kommet. Så er det en lang vej tilbage. Og så har vi det her, man tog innenfor ateismen, at det är nödvändigt att försvara sig med militära medel. Och man uppfinner ju mer och mer skräckliga vapen. Så man tror på krig och man har en övertro på vetenskap. Så det är också en form för övertro, liksom det finns en övertro innanför kirken och andra religioner. Så min poäng här det är att se likheterna mellan de gamla trosreligioner så som det har blivit institutionaliserad och ateismen. Och alltså det är inte så stor forskel. Vill du se det? Ja, jag tror det var det hela det här kort fördrag. Det var samma som jag hållit i Martinusfesten i Bonn. Jag har en symbol till. Och nu ska vi se så jag pajar på direkt riktigt ställe. Och det är, alltså, jag vet inte hur många känner den här symbolen, men det är ju det ideiska och mänskliga tankeklimat. Och så är det forskliga utvecklingstrin. Och här är alltså den linjen som skiljer dyreriet fra det riktige menneskeriet. Her har menneskene kosmisk bevidsthed, og her lever vi i en paradisisk tilværelse. Men så har vi alle de forskellige tankeklima, hvordan de udvikles og kulminerer og forsvinder. Og så har vi et tankeklima, som er den religiøse princippet. Siger jeg ret nu? Är det den eller den? Jag är lite osäker. Den lille. Är det den lille? Okej. Det ska ju helt upp i, självklart ska det helt upp i det riktiga människan, ikke? Ja. Jag tror att det här är det är okulta krafter. Ja. Det är okulta krafter. Ja. Men det här är den religiösa principen. Ja. Och det kan man också se på symbolen vägen till lyset, att det gick ikon på dessa religiösa städer, men också Rainer Martinus ateismen som religiös städ i verkligheten, i gammal bemärkning. Så det var det som jag ville poängtera.
Så det som är typiskt för den gamla trosreligionen är ceremonier och ritualer. Så länge man gott kan li kungahus och ritualer och parader. Men det är nästekärligheten, den kommer ju lite som i bakgrunden. Så det finns många kännetecken på gammal religiositet hos de som kallar sig icke-troende människor. Så vi har i det en form för religiös ateism. Verklig åndsvetenskap är också religiös, men orden, ceremonier, sekterism och flocktendenser. Det var det hela.